Patrzcie, przy czerwonym, następny padł. Nie wytrzymał tempa, leży. Nie zdążył wejść do środka. Dobrze, że nie pada. Na razie. Na sprzedaż. Men om du inte har någon riktig bil så får du sörja hemma. Det var ingen dum just pace. Det är sådana som du har en egen ödsel. Vi kör. Vi har bil nummer ett. Opony nie za profil to malutki. Vackert som attan. Sen har vi, jag tror det är Ford. Känner på något från Bromma. Han verkar stå i skärgårdsluckan. Jack. Hit är det nu under 20 sekunders regel. Och här rullar det in. Bil nummer 4. Ja, det blev Jerka. Jag hade hoppats på Björn Skifs, men så kan det gå. Här står det California Hot Rod. Och det gör vi satsa på publiken. Vi ska ju vara lite publikfriade här också. Gärna vinka och busa. Sen handlar det om att åka fram till sin kunda. Det är där man ska stå och visa upp sin sköna bil. Vi har lite kvinnlig skönhet i svärmorsluckan, men det är inte svärmor i den, va? Det är fru, tror jag. Ja. Men det är frulucka. Det kanske hade gjort det riktigt dumt om man hamnade där, vad vet jag. Men man kan dra på den. Okej, okay. Vi kan ta ner skjuta. Så är det snoppsigt. Aj, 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 det hjälpte inte att leka svärmor. Tyvärr, som gick mot skogen för er. Men, Pontiac Star Chief med Lane Eld bakom ratten gick vidare den här gången. Tack för kul deltagande från frun i bakluckan. Jag säger den här Leif, han är totalt jävla hopplös. Han har varit med i USA två gånger. Jag hoppas att han slipper en år. Kanske ta med mig istället. Ja, ni vill ha vidat. Ja, förutom att mina pokaler och svar i den här tävlingen så kommer de här. De här två är i princip mina personliga favoriter från tävlingen Fibilsbedömningen. Har du sett? Du har lärt sig Laila också. Ja, nu har de lärt sig vad jag gör. Men de har hittat ratten. Ja, de har hittat ratten. Ja, det är kanon. Okej. Okay. I alla fall, de låter lite lika. Och de här två får gärna ingå i mitt drömgarage. Båda bilarna. Nie wiem, czy w ogóle będzie słychać wydech, bo ten się tak grze przez te głośniki, że... Sådär! Ja, man får fria på alla sätt man kan. Vissa låter kärleken köra vidare. Vissa får med svärmor och vissa testar med motorn. Man gör som man vill för att vinna. Alla trick är tillåtna, domarna går de uta. Ja, vad ska det vara? Men här är två riktiga senbilar. Ja, det är det. Från den är det väldigt fint. Växte jag har säkert och en bil som säkert är perfekt. Ja, står du bakom hur han lackade där, den är helt galen. Och hur gjorde han? Jo, han tog en steg och ställde upp i garaget så han kunde se det från 4 meters höjd. Okej, okay. Då har man jobbat. Ja, ja, det ser käft ut på given här. Jag skulle faktiskt säga att jag har väldigt svårt att bedöma. Ja, men det var verkligen klart. De är snabba. Ja, men det ska jag göra. Ska du rätta på en ihopak? Ja. You can see. Mars. No, it's not fixed. Dad. We don't fix everything. Everything is oh, Volvo nawet.
Allt ska vara fair och allt ska vara kul. Tak, już kończą. Imprezę. Vi har nästa omgång, så har vi Continental. Den skönt patinerade Eva Pickisen. Bil nummer 14, Jonas Westerberg och Emily Grannons från Hudiksvall. Sen har vi T23, The Zombie Hunter med Lennart Lundgren bakom ratten. Vi släpper in dem. Ja, i natt passar ju perfekt när man ska jogga. And the winner is... Oj, det var tråkigt. Baseballtrött får lämna. Emily vinner. Tack för god match. Jaga zombies i natt. Jobba hårt. Och sen önskar ni jaga lite nazister efteråt. Det tycker jag är en lysande idé. Men vi tackar Emily och säger välkommen till nästa runda. Vi ska bara ta en liten koll här att vi har koll på allt. Alla står på rätt ställe. Och att jag har koll på papperna. Det är det viktigaste av alltihopa. Ja, jag känner till sig som det är det här. Vi kör en långtragning så länge om du håller på här och snurlar lite. Vi ska låta ut en grogg. En grogg? Ja, en oljegrogg. Ja. Men det är tufft att låta ut en grogg då. Titta! Grattis! Då blir det lite olja från oljekungen i Sura. Varsågod, har du någon kärna och där i dag? Thunderbird, årsmodell? Charger, Jote. 96, okej. Ja, den där kommer säkert att funka i Thunderbird. Det är nice. Från oljekungen i Sura. Grattis! Ah, dåligt med applåder. Är ni vakna eller? Vi försöker vara vakna. Då vill ni se att ni också är vakna. Ni som sitter med spadar i handen, ni är världsmästare. Och så har vi den dödläckra Ford Coupén in från höger. Ja, det här är inget kul att döma det här. Men jag tycker vi applåderar redan när de kommer in. Ja, jag kör vi göra. Nu behöver de. För att åka ut nu, det är ganska surt. Man blir förvisso sämst fyra. Trollkaren Merlin och Leifs. Fantastiska Starkey. Fantastiska Starkey. Na tylne siedzenie. Vi njuter lite sommartider här fast det är kallt. Kaput. Pani chyba przesadziła trochę. No skąd totalny? Okej, vi ser om det är syns. Vi får väl se. Får jag bara ta oss med vilken bil som vinner. Nu får vi vara med skiktarna. Ja, jag för mig att det är från Tammerfors och där besitter de många lantkökunskaper. Ja. Och vi ser... Ja, tråkigt.
Chrom. Nej, det vore ju faktiskt hemskast om man stod för svann. Och sen skulle vi ju slippa uttrycket här på dansa. No, nog är nog det allt. Ja, silniczek piękny. Ja. Det är något konkursowy. Ready? Okej, and the winner is... Belär. Aj, aj, aj! Leif Eld åkte ut! Pontiac Starship får lämna. Så kan det gå. Men no, restaurovane zajebiście. Tack så mycket Leif, men vi ska hålla honom kvar lite sådär. Ten zajebiście zrobiony, nie? Ja, det är ju... Ale on jeździł wczoraj. Och vi tackar vinnaren. To jest konkursowy. Med sin Ford QP. A to chyba jakiś żart. Eco Dynamics. Eco Dynamics. Ja, det värmer lite. Men jag är inte lika bra, så det är lika illa hela vägen. Nej, det är så det är faktiskt. Man kan inte få allt. Nej, det kan man inte. Men vi får vara här och titta på läckra bilar och vi får ta in den läckra skeva pickisen med Emily bakom ratten. Och den sköna Ingvaland med Sofia bakom ratten. Nu är det damernas race.